Ja, välkomna till ett demokratisamtal här som tankesmedjan Futurion ordnar. Futurion är en tankesmedja och som är inriktad på framtidens arbetsliv, men vi diskuterar också framtids- och demokratifrågor brett. Vi kommer idag att ha ett antal personer som har tänkt och funderat ganska mycket kring detta med polarisering och åsiktskorridor och om man får säga vad man vill, om polariseringen finns, om den är bra eller om den är dålig, om åsiktskorridorer finns, om de är bra eller dåliga. Och med mig har jag Andreas Johansson Heinö som är förlagschef på Timbro men också skriver i bland annat Dagens Nyheter. Vi har Caroline Dahlman som är på den nystartade nättidskriften Bulletin och känd från TV4s morgonsoffa. Och vi har Jonna Waltersson som är chefredaktör på Arbetet. Vi är glada att ha dessa gäster och ser fram emot ett bra samtal. Och vi kommer att hålla på till strax före klockan 11. Ja. Nu ska vi ha här Andreas ska få börja med att prata, få inleda ämnet. Tack så mycket. Roligt ämne och roligt sällskap att få diskutera det här i. Är polarisering alltid dåligt? Var var rubriken någonstans? Och då är mitt svar ett entydigt nej. Naturligtvis kan man ge exempel på när det blir för mycket och skadlig polarisering i ett politiskt system. Där är vi inte i Sverige. Jag skulle snarare säga att vi har för lite polarisering i Sverige. Och med det syftar jag på polarisering i betydelsen ideologiska avstånd, sakfrågor, åsikter i viktiga politiska frågor. Där är det för trångt fortfarande i den politiska mitten. Själva begreppet åsiktskorridor, att det har kunnat bli så populärt, bygger ytterst på att i många frågor så upplevs det vara snävt och trångt kring inte bara vad man får säga utan också vad som faktiskt är väldigt dominerande eller upplevs vara väldigt dominerande mittenuppfattningar. Det är väldigt kort avstånd att bli extremist åt vänster eller höger i väldigt många olika frågor. Det där kan också svänga snabbt. Vi hade ett antal år när det var konsensus att Sverigedemokraterna var extremister i ett antal frågor. Det är det få från mitten och höger som säger idag. Även om man ogillar Sverigedemokraterna så är de ofta mycket mer sällan som de framställs som extremister. Däremot har det blivit en populär tankefigur inom delar av borgerligheten att Miljöpartiet är ett extremistiskt parti i klimat- eller migrationspolitik. Det här skulle jag säga är någonting som byggs under från både vänster och höger, både från opinionsbildare och från myndigheter. Det fångas upp av ett sådant begrepp som värdegrund, som ju har varit populärt inom Myndighetssverige i några decennier nu. Idén om att det ska finnas en gemensam värderingsbas för myndigheter, organisationer, och som ju ibland är väldigt urvattnat, men också ibland kan definieras ganska snävt. Och man kan ha det där som grund för att utesluta eller att trycka bort ett antal uppfattningar. Det finns en motsvarighet till höger i den här efterfrågan på svenska värderingar som har varit populär under några år nu. Idén om att det ska finnas gemensamma värderingar för hela den svenska nationen som står över motsättningar mellan vänster och höger. Jag tror att det där är skadligt, både efterfrågan på en gemensam värdegrund och jakten på svenska värderingar. Jag tror att åsiktskorridorer, man kan ha olika benämningar och definitioner av ett sådant fenomen, men det finns någonting där att vi har en demokrati där vi är rädda för helt naturliga åsiktsskillnader. Jag tycker att det här gäller både på de så kallat nya frågorna, kulturkrigsfrågorna, men det är också på de gamla, traditionella, materiella frågorna. Det är alldeles för lätt att uppfattas som vänsterextremist om man vill ha en helt normal förespråkare, en helt normal socialistisk samhällsmodell. Och det är alldeles för lätt att bli avfärdad som högerextremist om man vill ha vad som tills för ganska nyligen var en helt normal konservativ samhällsordning. Sen kan det naturligtvis vara så att man kan definiera polarisering på ett sätt att syfta på andra saker när det snabbt blir negativt. Om vi tittar på hur
samtalsklimatet i sociala medier och det som snabbt slår över i näthat och så, det är icke försvarbart, men det ser jag inte som sammanhängande med det som jag efterlyser. Det finns också former av polarisering där politiken blir uppdelad i lag som inte erkänner varandras legitimitet, där politiken inte blir en kamp om idéer och innehåll utan om att helt enkelt hålla motståndaren borta med alla medel. Så där har det ju blivit i flera av de nya demokratierna i Östeuropa som inte har mognat, att det gäller att till varje pris behålla makten för motståndarna ses som ett existentiellt hot mot hela samhällsordningen. Och det är möjligen dit man är på väg i USA, men Sverige är inte i närheten av en sån utveckling. Så därför vågar jag då inleda med att säga att jag tror att vi snarare skulle behöva mer polarisering i den svenska debatten. En fråga bara om åsiktskorridor. Alltså, man kan ju diskutera om vi har liksom haft för mycket liksom vad man får tycka och säga. Men är det ett problem om man till exempel blir emotsagd om man tycker att kvinnor ska ha lägre lön eller homosexuella är en avart eller fattiga ska inte ha rätt att gå i en lika bra skola som rika. Alltså det, åsiktskorridor handlar ju på något sätt om också om, ska man liksom ha rätt att slippa bli motsagd om man tycker saker och ting som väldigt många ogillar starkt? Ingen har ju rätt att bli motsagd, inte ens den som försvarar de populära åsikterna ska ju ha rätt att slippa bli motsagd. Tvärtom så är ju det eftersträvansvärt att hela tiden kunna, alltså, om man har någon form av progressiv syn på samhället i betydelsen att det kan bli bättre, så tror jag ju att det blir bättre av att hela tiden det finns de som ifrågasätter den rådande ordningen. Och sen kan vi ju lätt hitta exempel alla här på ståndpunkter som det är önskat att ingen har. Alltså, samhället blir inte bättre för att vi har fler nazister. Även om pluralismen åsiktsmässigt ökar så tror jag att det är skadligt. För då befinner man sig utanför vad som på varje tänkbar dimension är en legitim ståndpunkt. Man ifrågasätter hela ordningen för hur. Alltså, det går inte att ha en demokratisk debatt med nazist. Det är liksom per definition omöjligt. Men i sakfrågor så tror jag inte man ska vara rädd för den här mångfalden i övrigt. Tack Andreas, du kommer ha möjlighet att komma tillbaka längre fram i samtalet. Jag ska nu släppa upp Caroline som ska få ge sina tankar i ämnet. Välkommen. Tack snälla, kul att vara här. Jag kan hålla med Andreas om att det finns något positivt med det där med polarisering. Jag kan även tycka att det finns något positivt med åsiktskorridorer ibland. Jag ska förklara varför. Alltså, jag älskar det fria samhället. Där vi har möjlighet att forma vårt liv på grund av frihet och tolerans har vi möjlighet att forma vårt liv enligt våra egna drömmar, idéer och värderingar och bli oss själva. Och i ett sådant samhälle så kommer vi också att utforska våra egna unika åsikter. Och jag också får vår egna unika röst att bli hörd, och det är någonting väldigt bra. Och det blir ju naturligt då i ett sånt samhälle att vi tycker olika. Alltså det som brukar kallas den, inom statskunskapen, den ideologiska polariseringen, att vi har olika åsikter, det är någonting väldigt positivt. Och det är en konsekvens av demokratin och friheten som vi ska välkomna. Och där håller jag verkligen med Andreas om. Vi ska behöva stretcha det här att fler tycker olika om det kommer från hjärtat och utifrån egna unika åsikter, det är bra. Så att vi tycker olika, det är helt naturligt och ingenting att oroa sig över. Och konflikter blir ju då en del av demokratin. Alltså friheten skapar en mångfald av åsikter och den ideologiska polariseringen signalerar friskhet i systemet. Så polarisering kan vara väldigt bra. Däremot åsiktskorridorer, sådär. Det betyder ju att man via socialt tryck stoppar människor från att uttrycka vissa åsikter. Att man blir straffad för det och därmed håller tyst. Och det motverkar ju den här sunda, härliga demokratin där vi alla tycker och uttrycker vad vi verkligen har för värderingar och vad vi har för åsikter. Det motverkas ju av den här åsiktskorridoren. Och om folk inte vågar uttrycka sina unika åsikter, då blir det ju inte folkets röst i demokratin utan de mest högljuddas röst. Och det är inte rättvist, tycker jag.
Så det här med åsiktskorridoren kan vara bra. Det kan tyda på att vi lyssnar till varann, att vi respekterar varann, att vi faktiskt landar i någon slags samhörighet åsiktsmässigt. Men det kan också vara negativt. Och det här med negativa åsiktskorridorer kan påverkas av det som statskunskapen kallas den affektiva polariseringen. Den ideologiska polariseringen, åsikter stöts och blöts och är olika. Den affektiva polariseringen däremot handlar om känslor. Att vi tycker väldigt, väldigt starkt om våra egna politiska åsikter och partier. Eller att vi tycker väldigt, väldigt illa om de andra partierna och de andra politiska åsikterna. Och det kan man göra om det är inom rimlig gräns, va? Men det kan också gå överstyr. Och om då olika människor inte tycker att man vågar uttrycka sina åsikter därför att de här andra väldigt affektiva stoppar dem, då är det ju någonting negativt. Dessutom kan det bli farligt att ha för mycket affektiv polarisering i samhället. För att det kan motverka samarbeten och kompromisser, vilket ju är supernödvändigt i ett land som Sverige som har så många partier. Att vi faktiskt inte kommer att kunna sitta på, ingen kommer att få bestämma, vilket ju är ganska bra. Utan vi behöver kompromissa och komma överens. Och om det blir för mycket affektiv polarisering kan det skapa åsiktskorridorer som är negativa för vårt samhälle. Och risken blir ju med det, om folk känner sig stoppade, att man till slut tar saken i egna händer. Och det här är ju Säpo pratar ju mycket om, det farliga med polarisering. Och då är det ju det de pratar om. Att polarisering kan göra att frustrationen växer hos vissa människor, att de tar saken i egna händer till slut. Det vill säga går emot demokratin. Och dit vill vi inte komma. Jag tror att, precis som Andreas säger, ju mer vi samtalar, ju mer vi pratar, ju mer öppenhet vi har, att vi tycker olika, desto mindre blir risken för det där. Så jag tänker på att Joe Biden i sitt installationstal upprepade gång på gång enighet, enighet. Och det där kunde vi höra Stefan Löfven också säga i partiledardebatten i januari. Att det finns liksom ett värde i att hålla samman och hålla sams. Och det kan väl låta toppen till en början, men det är inte ensidigt bra att vi är eniga om det är för att följa den store ledaren, så att säga. Utan det finns ett värde i att vi är oeniga. Och att vi kan enas om att det finns ett värde att vara oeniga och att vi ska respektera det, tror jag är viktigt fundament för att vi ska kunna fortsätta leva i den här friska, sunda demokratin. Och då föredrar jag polarisering framför enighet utifrån det perspektivet. Så kort svar på dina frågor, Kalle, är ju att polarisering och åsiktskorridorer kan ju vara fantastiskt positiva i ett samhälle, men också negativt. Särskilt den affektiva polariseringen. För känslor är bra, men inte om vi alla går bananas. Så är det väl alltid i samhället, eller hur? Ja. Med förhoppning om en bra debatt efter det här. Ja. Nej, men jag tycker det där är intressant. Jag tänker också på det som Ulf Kristersson sa när han blev partiledare, om att han tänker inte ifrågasätta Stefan Löfvens heder eller vilja att liksom göra det han tror är bra för Sverige. Däremot kommer han att kritisera den politik han ogillar. Och jag tror att det är lite grann det där. Jag tänker också på det som Andreas antyder, det vi ser i USA, att när vi, alltså det är en sak att se varandra som meningsmotståndare. Man tycker olika. En annan sak att se varandra som motståndare. Alltså dåliga människor som inte ska. Alltså att man är emot, snarare emot folk som tycker. Fiendeskap är inte bra. Alltså när man börjar se varandra, att du misstro intentionen, precis som du pratade om. Man börjar misstro intentionen hos de andra. Då kan ju det leda till att människor just ta saken i egna händer och börjar agera med våld. Och det räcker bara med att det är några stycken som gör det, så är det farligt. Ja, absolut. Och du kommer att få komma tillbaks, Caroline. Och nu ska vi släppa upp Jonna Waltersson från Arbetet. Ja, tack så mycket. Välkommen. Ja,
Tack så mycket. Stort tack för att jag får vara med här och verkligen ett jätteintressant ämne att diskutera. Jag kan väl inledningsvis säga att jag håller med samtalskamraterna här om att polarisering per definition inte är någonting dåligt. Det är naturligt att vi har konflikter i samhället och bra om vi klarar av att debattera med varandra. Sen så tillhör ju jag de som är bekymrade över hur vår demokrati mår och hur den utvecklas och vad som ser ut att kunna hända på lite sikt. Däremot så har jag blivit allt mer tveksam till om polarisering som begrepp överhuvudtaget är funktionellt att använda i samhällsdebatten. Det finns fler exempel på det, men för mig så kändes det väldigt tydligt vid stormningen av Kapitolium, då det plötsligt hette att det var polariseringsfel, att det skulle vara spänningen mellan höger och vänster, liberala och konservativa, som skulle vara en förklaring till det som inträffade. Och det flyttade bort ansvaret från de personer som faktiskt var där och gjorde de här handlingarna och som agerade för att det här skulle ske. Och det som jag tycker är bekymmersamt här, det är att polarisering har börjat användas i syfte för att tysta meningsmotståndare. Om du säger X så bidrar du till polarisering. Det är farligt och därför borde du vara tyst. Om du säger Y kommer Z att radikaliseras och kan inte ta ansvar för sina handlingar. Därför borde du vara tyst. Det är ett sätt att kväsa och kväva debatten. Och det tycker säkert vissa bra. Men jag skulle inte säga att det är något som är positivt i samhällsdebatten. Och det som jag kan tycka är problematiskt med den typen av metadebatt. Och dit skulle jag också kategorisera åsiktskorridorsdebatten. Det blir en debatt om debatten snarare än en debatt med ett innehåll. Och jag kan väl också uppleva att det framstår lite som en strategi från i alla fall vissa konservativa att man går in för att annektera ett begrepp, polarisering i det här fallet, och att man vill fylla det med en ny betydelse. Och i det här fallet så använder man det för att försöka styra vad man får prata om. Så ska vi använda oss av polarisering så måste vi fråga oss vad vi menar med begreppet. Och som jag ser det så är det ett begrepp som är på väg att vattnas ut. Allt meningsfullt innehåll, det betyder liksom ingenting längre. Men med det sagt, och att jag börjar tvivla på hur meningsfullt det är att använda polarisering som begrepp, så är jag ju, som jag sa inledningsvis, oroad över hur vår demokrati mår och hur den kommer må på sikt. Och någonting som jag tycker är intressant utifrån mitt perspektiv som medieperson och chefredaktör, det är just den här faktorn som brukar lyftas fram som anledning till att Sverige inte har samma tecken på ökad polarisering, om vi nu ska fortsätta använda det begreppet. Eller en utveckling mot parallella informationsvärldar, att vi inte har det i samma utsträckning som till exempel USA, så är det då att vara ett starkt public service. Och här finns det ju oroväckande tecken, däribland att exempelvis ungdomars nyhetskonsumtion blir allt mer av en klassfråga. De som kommer från mer privilegierade förhållanden, de lägger också ner mer tid på att följa med i nyhetsflödet och samhällsdebatten. Inom resurssvagare grupper så finns istället en tendens att se nyhetsflödet som någonting som inte berör dem. Och det här är ju väldigt oroväckande, kan jag tycka. Jag tror att det är viktigt att vi ställer oss frågan om vad det kommer betyda på sikt. Hur kommer synen på demokrati att påverkas i och med att de här personerna blir äldre, om de då känner att vanliga nyhetsmediers rapportering inte ger någonting för dem och att vi får allt färre beröringspunkter med varandra. Och vad innebär det att public service position urholkas? Tyvärr ser vi också exempel på vissa partier som i varierande grad ifrågasätter public service. Det här är ett exempel, det skulle kunna lyfta många fler, lite mer ur klassaspekt. Jag tror jag stannar här. Men däremot så, som polarisering används idag, så skymmer det och slätar över viktiga frågor. Tack Jonna, du kommer också möjlighet att komma tillbaka. Jag tänkte börja med att göra sånt där boktips. Väldigt mycket av den aktuella, framförallt den amerikanska debatten, är hämtad från den här boken som kom i fjol, Why We're Polarized av Ezra Klein.
en mycket bra bok som den handlar ju naturligtvis väldigt mycket om den amerikanska kontexten. Och det han menar då är ju att problemet med polariseringen är att det gör inte så mycket om folk tycker olika i olika sammanhang. Problemet är att det är ungefär samma människor som tycker lika. I USA tittar han också på det här med var man bor, konsumtion, kultur. Vissa människor tittar på vissa tv-kanaler, handlar i olika butiker, bor i olika städer. Så den här polariseringen drivs liksom inte bara av politik utan av mycket annat. Alltså, jag tycker att det är ett bättre ord för det är tribalisering. Alltså att man ser varandra som olika stammar och andra som motståndare. Jag håller nog med Andreas att vi är inte riktigt där än. Samtidigt så tycker jag vi ser tendenser till att det blir liksom mer acceptabelt att vara dum mot de andra. Och framförallt blir man väldigt arg på de som inte är så att säga lojala mot den egna sidan. Jag har sett till exempel, jag har sett att Caroline ska få komma in här, att på en del av hennes kollegor på Bulletin har till exempel skrivit en del Trump-kritiska texter. Och då har en del av deras vanliga följarna liksom blivit arga. Och samma sak har man sett i vänstern väldigt tydligt genom åren. Att när någon inte liksom är 100% lojal mot den egna sidans världsbild, då blir man en förrädare. Då blir man nästan värre än de andra. Och vi vet liksom i samband med januariavtalet så användes ordet som kvissling och sånt. Därför att man hamnade på olika sätt i regeringsfrågan. Alltså, hur undviker vi liksom det här hårda tonläget där man liksom måste vara lojal till 100%, annars är man liksom förrädare eller något annat. Mm. Men tror du att det tyder på egentligen ökad polarisering eller bara ett annat sätt att möjlighet att uttrycka sig? Henrik Ekengren Oskarsson, statsvetare, när han kommer med en SNS-rapport i mars nu om polarisering. Och han konstaterar ju att polarisering var mycket större på 20- och 70-talet till exempel i Sverige än vad den är nu. Och vi har faktiskt inte alls lika mycket polarisering i Sverige som man har till exempel i USA. Och det du pratar om, den trivialiseringen, det har ju vi haft. Där de som var sossar, de gick på Coop och Domus, eller vad det heter, Domus, och läste Aftonbladet. Och de som var höger, de läste Expressen. Och det där var ju en tydlig identitet. Men det som Oskarsson säger är att det är allt färre som känner en sån där härlig klump i magen eller positiv känsla för sitt parti. Och vi är mindre lojala och det tror jag är bra. Att svaret på den typen av är att ännu mer polarisering på det positiva sättet. Ännu mer utrymme för att ha åsikter. Och anledningen till att folk blir arga på regeringsbildningen är ju att det inte har varit ett uttryck för polarisering. Där har ju de som har haft olika åsikter, höger och vänster, har helt plötsligt fått se hur deras partier ska samarbeta och kompromissa på ett väldigt konstigt sätt. Och det skapar ju naturligtvis konflikter och oro för att man inte har polarisering på ett sunt sätt, utan det har liksom trixats med det. Sen kan jag tycka att språket som används nu i sociala medier, det är ju ett uttryck för att folk har sina egna plattformar med Twitter och Facebook och sådär. Men det är verkligen, det skaver med alla caps lock och skrikande tongångar kring det. Men är det nytt? Eller är det bara för att vi numera har plattformar? Det vet vi inte. Men tyckte man illa om varandra, även om liksom när jag växte upp, även om arbetarna på ASEA gick till Konsum och köpte Aftonbladet, medan de högre tjänstemännen gick till ICA och köpte Dagens Nyheter, Svenska Dagbladet eller Expressen. Tyckte man illa om varandra? Eller var det bara det? Var det inte mer en kulturell grej? Man kanske inte skällde på varandra. Alltså kan det ändå vara så att man var uppdelad. 20-talet håller jag helt med om. Och det var ju också en tid där faktiskt den hårda polariseringen ledde till demokratins tillbakagång i flera länder. På 70-talet också. Alltså det är klart att den ideologiska polariseringen behöver ju då, alltså man har olika åsikter, behöver ju inte liera med den affektiva polariseringen där folk är
förbannade på varann. Mm. Så man får ju skilja på de två. Men det som Ekengren och Oskarsson har konstaterat är ju att det inte är så himla radikalt i Sverige som man kanske kan tro. Andreas, du är gammal kollega till Ekengren och Oskarsson. Har du något? Hur tänker du? Jag tycker det är bra påminnelse som Caroline gör. Att lyfta fram det som då Henrik skriver om. Och jag har inte läst den rapporten som kommer nu i mars, men det ska bli väldigt spännande. Men jag har också tagit del av de här förhandsglimtarna. Och jag är inte förvånad över de slutsatserna. Sen är det ju svårt att, de här riktigt långa linjerna är ju väldigt svåra eftersom det är svårt att mäta. Opinionsundersökningarna har inte så lång historia, så att drar man ut linjen väldigt långt tillbaka så har vi ganska vingliga data. Mm. Men jag tror att det finns inte så mycket som tyder på att i Sverige i alla fall skulle ha skett någon dramatisk ökning av polarisering, och inte heller du ute efter med tribalisering. Och sen är det såklart så att man kan lätt prägas, alltså vi har ju en grupp människor, va? De här som vi kallar för partister i sociala medier, som vi håller på med den här vi och dem-retoriken och sånt som blir väldigt banalt väldigt snabbt. Men jag stöter inte på särskilt många sådana i resten av livet, måste jag säga. Jag tror människor alltid har förmågan att det är i alla fall min erfarenhet, att man umgås med människor som tycker olika, och det står sällan i vägen för vänskap eller kollegialitet. Och så där. Det är en väldigt specifik logik bland en liten grupp människor som är väldigt engagerade i partier och ungdomsförbund och sådär. Men den är inte representativ. Men sen är det klart, den är ju viktig, för det är de människorna som sitter på avgörande politiska poster. Och det är ju beklagligt om där då så ska utvecklas en kultur liknande den amerikanska. Men jag ser inte det heller. Va? Det finns ingen motsvarighet med det här extrema tonläget på Twitter och det faktum att de här partierna ändå och deras tjänstemän och så har extremt nära samarbeten över parti- och blockgränser i en massa möjliga. Alltså, det finns en väldigt pragmatisk kultur i svensk politik fortfarande. Och den tror jag är starkare än den här lockelsen av att vara väldigt höger på Twitter. Mm. En fundering där är att historiskt så har ju svenska konflikter, alltså vi har bråkat om nivån i arbetslöshetsersättningen och skatter och mycket pengar som ska gå till kommuner och landsting, och det är väldigt lätt att kompromissa mellan 10 och 20 miljoner eller 75 och 90%. Alltså det är inte liv och död. Kan det här, alltså om man jämför då till exempel med abortfrågan i USA, så tycker man att abort är mord, då blir ju de facto de som är mot abort eller vill genomföra aborter mördare. Och vi kan ju se andra frågor som migration. Tycker man att det hotar Sverige eller tycker man att det tillför något? Alltså att vi har fått frågor som är mera svartvita. Alltså man tycker inte illa om någon för att de vill ha lite annorlunda marginalskatt. Men man kan tycka illa om någon som vill förstöra landet eller vad man nu menar. Mm. Det är ett vanligt argument, jag själv använt det, och det finns absolut en logik i det. Samtidigt ska vi nog inte glömma bort att vi även i det som vi kallar för de ekonomiska materiella frågorna har haft också ganska mycket stora värden på spel. Va? Löntagarfondsdebatten under 70-80-talet, eller vi hade kärnkraftsdebatten. Det var för många existentiellt där, och där det ändå gick att kompromissa. Vi fick en kompromiss om kärnkraften. Vi fick ett urvattnat löntagarfondssystem. Det var ju någon form av kompromisser även ur debatter som var oerhört heta. Mm. Längre tillbaka planhushållningsdebatten och sådär, som också var ATP-debatten, naturligtvis ekonomisk i varje fråga, men som blev också oerhört laddad. Och på samma sätt så går det ju bevisligen att kompromissa även i de här icke-ekonomiska frågorna. Det går ju att sätta veckogränser i en abortlagstiftning, eller det går att diskutera detaljer, utformning av migrationslagstiftning och sådär. Och det är ju den vägen man måste gå i alla frågor. Alltså det är aldrig en bra ingång, va? Att det här är en seger eller död fråga som ju delar av politiken nu dras mot. Utan man ska nog alltid formulera sina politiska ståndpunkter på ett sådant sätt att de är möjliga att förhandla om och kompromissa om. Det tror jag är den framkomliga vägen. Och det finns absolut, jag tror att det kan bli svårare i många av de frågor som nu står högt på dagordningen, men det är inte helt svartvitt där. Alltså, vi har hanterat existentiella frågor förut, och det går att kompromissa även i de frågor som är aktuella nu.
Vad säger du, Jana? Går det att kompromissa om migration och abortfrågor och liknande? Ja, alltså det skulle jag säga. Jag tror att ibland så kanske vi tyckare, opinionsbildare som driver upp de här konfliktlinjerna, de här galtan-konfliktlinjerna. För oftast brukar många frågor ändå trilla ner i någon form av höger-vänsterskala och resursfördelningsfrågor. Jag tror att det var Sören Holmberg som sa det när senaste valen presenterades vid valet 2018, att höger-vänsterskalan är inte döende, den är inte ens sjuk. Och många av de frågor som folk faktiskt är väldigt engagerade i och upprörs över, det är ju rena resursfrågor. Varför får jag inte ordentlig ersättning när jag blir sjuk? Vad händer när jag blir arbetslös? Och så. Det är väl klart att det alltid kommer finnas möjlighet att kompromissa med varandra. Det brukar ju våra politiker lyckas med. Någonting som jag har tänkt på som jag tror kanske bidrar till att en känsla av att polariseringen är större än vad den är, det är ju just det här lite som Caroline var inne på, att det är ett väldigt uppskruvat tonläge på sociala medier, och det tycker jag också skulle vara intressant att diskutera mer, alltså de här plattformarnas roll i samhällsdebatten och vad de betyder för hur demokratin fungerar. För här är det ju verkligen en känsloekonomi som styr, det hat, hot och lögner som gynnas, och de mekanismer som finns i sociala medier, de är ju svåra stundtals att förena med demokratin. Så jag tycker att i en diskussion om liksom polarisering och åsiktskorridorer så blir det också viktigt att diskutera plattformarnas roll i detta. Jonna, du ska komma in, Caroline. Bara en fråga där om det här med hat och hot. Du är själv chefredaktör och har ju medarbetare på liksom en ideologisk tidskrift. Hur vanligt är det liksom att du upplever att du eller dina medarbetare utsätts för sånt? Det går i perioder, kan man väl säga. Framförallt så brukar det öka i samband med val. Senaste valet så var det väldigt intensivt och rätt allvarliga hot som riktades mot i alla fall någon medarbetare. Jag upplever att det är en väldigt tuff jargong på kanske framförallt Twitter, där det väldigt snabbt blir en väldigt ohållbar ton som är väldigt bekymmersam och där jag verkligen kan önska att det fanns ett större ansvarstagande. Mm. Tack. Caroline, du har viftat några gånger. Ja, jag håller med om det här med Twitter, som är en ganska obehaglig plats att befinna sig på. Och där har ju Internetstiftelsen gjort en studie där man visade att 25% har undvikit att lägga ut saker av rädsla för hat och hot. Och det är ju en åsiktskorridor som vi ska vara vaksamma inför. Men svaret på det här är ju inte att stänga ner Twitter eller stänga ut människor och blockera vissa människor och vissa röster. Som ibland hör att nu är det någon på ditt kommentarsfält på Facebook som har sagt något dumt, ta bort dem. Och det där tror jag är väldigt, väldigt farligt. Vi ska låta fler röster höras. Det som är svaret på det hårda tonläget är väl snarare att vi får mer debatt, att vi har mer polarisering, vi öppnar för mer polarisering. Och det tror jag också skulle lösa det som Jonna pratade om, med att ungdomar kanske inte är såna nyhetskonsumenter. Att man faktiskt redan i skolan öppnar för att man får tycka olika, och hur kan man tycka olika? Man visar perspektiven. Tyvärr tycker inte jag public service har lyckats med att visa på spannet. Och det skulle de kunna göra mycket, mycket bättre genom att ha bättre debattprogram och arenor där vi verkligen får visa olika perspektiv på det här höger-vänsterskalan eller galtan eller vad man nu väljer. Så det tror jag är väldigt bra att man tar fram. Men vi behöver mer polarisering och mer debatt. Att medierna och Twitter är mer högljudda, det vet vi, för att det har ju att göra med delning och klick och såna här saker. Och det gäller ju vanliga medier, DN och Svenskan och SVT också. Att man måste liksom
komma upp i bruset och synas och bli delad. Och det har blivit liksom ett sätt att nå fram. Men mot det, återigen, behövs det mer debatt och mer samtal. Och det bästa sättet vi kan göra det på är att göra det i sakfrågor. För någonting som jag retar mig vansinnigt mycket på, det är att sakfrågedebatter försvinner till förmån för glåpord. Att folk skriker blåbrun åt sådana som mig som för en seriös debatt. Då blir man kallad blåbrun och brun och radikal, högerradikal. Alltså, det klistras etiketter på människor istället för att lyftas argument. Och så tar man fram källor och så säger man sakligt, i den här formuleringen jag vänder mig emot på grund av bla bla bla. Det samtalet tycker jag vi behöver mer av. Och tyvärr har det blivit ett debattklimat där folk istället sitter och skriker åt varandra både från höger och vänster. Det finns ingen som är oskyldig i det. Men hur når vi ut där? Hur röjer vi upp i det? Det tror jag delvis är det jag pratade om, att man inte ska blockera folk på Twitter eller sociala medier i övrigt, utan faktiskt ta debatten. Det är det bästa sättet vi kan lösa de här knutarna på, genom att faktiskt argumentera emot och försöka, vad menar du med det här? Kom med exempel, kom med bevis, och så får vi envist ta oss fram. Men det behöver lösas. Jag har inga ensidiga svar. Om det inte bara gäller åsikter, om det handlar om att till exempel sprida desinformation eller hets mot folkgrupper eller något, finns det någon gång då sociala medieplattformar ska få stänga av användare? Jag pratar inte om våran egna rätt att få blockera folk som är jobbiga. Ja, men det är klart att vi har ju lagar mot hets mot folkgrupp och de finns ju där av en anledning och det kan ju vara bra. Men jag tror inte att det stora hotet egentligen finns från de värsta nazisterna eller de värsta AFA-anhängarna, utan från anhängarna runt omkring och vad vi får för samhällsklimat i övrigt, åsiktsklimat. Och där kan vi göra vårt bästa. Men att försöka blocka så lite som möjligt, därför att de personerna finns ju fortfarande kvar sen. De kommer bara att flytta till en annan arena och då skapas det en stämning av att de stoppar oss, de mörkar, de vill oss illa. Det måste ju betyda att vi har något att komma med, och så bygger det upp en frustration som gör att de nästan vinner på att vi har blockerat dem. Det är inte alldeles lätthanterligt den där, men det finns inte det enkla svaret att blockar vi dem eller tar bort dem från Twitter så försvinner de. Det gör de tyvärr inte. Jonna, du har begärt. Ja, tack. Jag tycker helt självklart måste man kunna blocka personer på Twitter och Facebook. Men det måste ske konsekvent. Exemplet i USA visar ju på rätt stor senfärdighet. Och här måste ju plattformarna blir mycket bättre. Jag tror också att vi behöver reglera det här på nationell nivå, för det är klart att de kan anpassa utifrån regelverk som vi har här i Sverige, eller om man nu har EU-regelverk på plats. Sen är jag helt enig med Caroline Dahlman om att det vore väldigt skönt, väldigt positivt med mer fokus på sakfrågor. Jag tycker att det skulle vara väldigt, väldigt bra. Det som är lite bekymmersamt är ju just att ju starkare åsikter, ju liksom, vad ska man säga, tuffare språk du använder, desto större möjligheter har att få uppmärksamhet i sociala medier. Och det är väl det, och det blir ju inte bra. Det blir en väldigt tråkig samhällsdebatt, för det, debatten som sådan, den är jättebra. Jättebra att vi bråkar med varandra om frågor som vi inte är överens om, men det är klart att det ska vara på en rimlig ton. Och där känns det som att, men åtminstone att det blir en större tydlighet kring vad har man för algoritmer. Vad är det som gör att den här fruktansvärda åsikten rankas upp så pass mycket och blir så delad? Och eventuellt då också att det behövs vissa förändringar, därför att som det är nu så gynnas argument som är väldigt hårdvinklade och inte så konstruktiva. Mm. Ja, får jag haka på det? Ja, Andreas. Mm. Nej, men en konkret sakfråga då som jag tycker är illustrativ, som du tog upp förut, Jonna, det är det där med public service. Jag är ju själv
för idén med public service. För mig är det en del av vad jag ser som statens kärnuppdrag, att stå för offentlig finansiering av god kvalitetsmedia. Sen kan man kritisera mot mycket som görs i public service namn och så, men jag är för idén. Men jag tycker inte att det är ett demokratihot att vara för en annan lösning. Det har varit en traditionell moderat ståndpunkt i jättemånga år. Det är en populär ungdomsförbundsståndpunkt att man ska skrota public service. Och det är ju inte framförda människor som vill skrota demokratin, utan man tycker att det där går att lösa lika bra på andra sätt. Det är en fullt legitim ståndpunkt. Sen vet vi att den där frågan drivs även om Sverigedemokraterna, vars systerpartier i andra länder har använt just kontroll över public service för att montera ner oberoende media. Där finns anledning att vara orolig, och Sverigedemokraterna själva har gjort uttalanden som gör att man nog behöver vara väldigt vaksam kring vilken public service-politik de skulle vilja driva om de fick inflytande. Men här upplever jag ett ointresse från mitten vänster att ens diskutera public service i sak. Att man väldigt snabbt då kan stänga den debatten med hänvisning till att med Sverigedemokraterna, populism, Polen, Ungern, och så är debatten över. Istället för att verkligen vilja ta den debatten i sak, hitta de goda argumenten för och de goda argumenten mot public service. Det finns fler sådana exempel, men jag tycker att den har varit ganska framträdande de sista åren. Det är väldigt mycket överord, inte minst från journalister själva. Man väldigt snabbt kan avfärda kritiker som demokratihot. Istället för att då försöka ifrågasätta vad kan man göra bättre, på vilket sätt bidrar man själva till negativ polarisering. Det finns mängder av, alltså det är lätt för oss att sitta här nu och lyfta exempel från sociala medier på dåligt tonlägg och sådär, men det finns absolut public service ansvar här i hur man har matchat i olika, alltså i tunga forum, Aktuellt, Agenda, så har man ställt för motaktörer mot varandra, hur väljer man att framea för bilden av debatter i olika sakfrågor. Till det rent generella, med den här idén med Sverige möts, va, som i princip något slags, man ska utjämna då expertis med vanligt tyckande. Det är inte en självklart sätt att hantera åsiktsmångfald och så. Jag har själv varit kritisk mot delvis de här Opinion Live och de här nyhetsprogrammen, där det snarare blir det att det är de med liksom argast eller häftigast åsikter som får mötas, snarare än de som kanske kan mest i ämnet. Och då kan du vara liksom en lös tyckare mot en forskare, och man gör liksom ingen redaktionell bedömning av vad det liksom tyck och vad är liksom fakta. Så jag tycker att jag tror att en del av de där debattprogrammen tyvärr har bidragit till polariseringen, på gott eller ont. Ja. Jag tror inte heller att det är en slump att om vi tittar på sociala medier, att det är klart att de riksdagsledamöter och ledarskribenter som ofta har flest följare är kanske inte alltid de som har de tyngsta argumenten, utan snarare de som är elakast mot meningsmotståndarna, utan att nämna några namn. Ja, men det, Kalle, nu får jag säga, utan att nämna några namn. Ja. Det där är så typiskt dålig debattteknik som används alldeles för ofta. Mm. Jag tycker något om någon som jag inte tänker berätta om vilka de är. Jag kommer inte komma med några exempel, men de är jättedumma och du vet säkert. Den där typen av argumentation och debatt skadar faktiskt det sunda samtalet i en demokrati. Och jag ser mer och mer av det. För det är klart att det finns seriösa ledarskribenter och politiker som har många följare, och det är inget dåligt att ha många följare. Ibland används det som argument att det är många som tycker som du, som har tumme upp på din åsikt, då måste det vara fel. Och jag tror att vi måste komma ur den där typen av argumentation och börja prata om, jag hörde den här personen sa så där och det stämmer inte på grund av. Det vore ett mycket bättre sätt att argumentera. Det håller jag helt med om, att vi ska liksom vi ska bevärdiga folks argument. Jag hade mer det här att det snarare är det att man kanske ger uppmärksamhet åt den som är hårdast i tonen, snarare än den som kanske har mest argument eller fakta. Men ja, det kan man diskutera.
Det är klart. Men det finns en annan forskning som jag läste nu i anslutning till det här, som handlar ju om det här med att vi ofta tror att polariseringen gör att vi lever i filterbubblor. Och det där har jag själv pratat om många gånger, att jag har förutsatt att ja, men folk som tycker lika, de sitter och läser varandras tweets och Facebook, de blockar de andra och så läser de bara sin egen nyheter och sådär. Men den här forskningen motbevisade det, och det tycker jag är ganska härligt att se. Att det här med att algoritmer skulle styra oss in i vissa, att vi får bekräftat vad vi tycker och att vi då bara läser våra egna. Den visade faktiskt att det inte är så, utan att de som läser de här nischade tidningarna, de läser också traditionella medier. Att man är nyfiken på allt, både på de som håller med ens egna åsikter och de som tycker tvärt emot. Så det tyckte jag var en positiv grej. Petter M. Dahlgren har forskat kring det. Okej. Värt att uppmärksamma. Det finns någonting bra. För det som han säger då är att det här nya medielandskapet med så många olika kanaler, där varenda Twitterkonto egentligen är en kanal, och det finns olika nättidningar och sådär, är ju faktiskt bra, för då blir det en mångfald, och där public service ibland kan vara enfald. Där håller jag med er om att de här debattprogrammen är vansinnigt dåliga ibland. Bara en fundering där. Flera av de här, jag menar, det finns ju, dels finns det ju, både du och Jonna är verksamma på liksom tidskrifter som liksom har en ideologisk slagsida på ledarplats, samtidigt som ni liksom ändå jobbar inom det pressetiska systemet. Sen finns det ju alternativmedia som snarare går ut på att liksom beskriva övrig media som någon slags konspiration eller liknande. Alltså att public service, Bonniers eller vilka det nu är som man liksom slår mot. Alltså, finns det inte en risk att alternativmedierna så att säga bidrar till den här mer negativa polariseringen, den affektiva, där man liksom beskriver meningsmotståndare som skurkar eller onda? Ja, men det finns ju alltid den risken att ens egen åsikt inte gillas av någon och att det tar. Men återigen, vad är det för medier du pratar om som beskriver det här som en konspiration? Jag tycker inte jag läser det särskilt ofta, och du kanske har tydliga exempel på det. Men det är också en nidbild av vad som sägs där ute. Och jag tror att vi ska inte vara rädda för att folk har olika åsikter. Det vi ska vara rädda för är att folk inte vågar tala emot och stå upp för sin egen åsikt och säga, där har du fel på grund av. Det ska vi vara rädda för. Inte att folk tycker massa saker. Ja. Jag tänkte att vi ska börja ta ett litet sista varv där ni får liksom sammanfatta om det är något ni känner att ni hade velat säga. Och som ni inte har hunnit med eller kommentera något som de andra har sagt. Så vi tar ett sista varv i samma ordning som vi började. Så jag ger ordet först till Andreas. Tack. Ja, jag kan väl börja med att understryka att jag också delar Jonas tvekan inför begreppet polarisering, eftersom det så lätt blir de här missförstånden. Jag tycker i och för sig det här samtalet har motbevisat lite vad du sa. Det går att prata sammanhängande och vi verkar prata om ungefär samma sak. Ja? Men någonting vi inte hann komma in så mycket på, det gäller just den här hur polariseringen har beskyllts för att orsaka allt ifrån då stormningen av Kapitolium till andra former av radikalisering. Det är naturligtvis en helt befängd föreställning, och som är ju ett ypperligt exempel på hur relativisering används i vissa kretsar. Att frånta de egna stormtrupperna ansvaret för någon slags samhällsförändring som man ytterst ser motståndarna som ansvariga för. Den debatten är väldigt viktig att stänga, för den är helt grundlös. Sen en annan aspekt som inte han kommer in på, men som jag uppfattar var ett återkommande mönster, det är ju att vi glömmer hur mycket av dagens samhörighet, konsensus i olika frågor som igår snarare handlade om väldigt stora konflikter. Alltså, man kan titta på de olika folkomröstningar vi haft i Sverige som varit oerhört splittrande i synen på EU, synen på kärnkraft och så vidare. Uppslitande där
Men efter några år så läggs det där ihop och det blir snarare till en extrem position då att vara emot det som en liten majoritet drev igenom. Idag har vi inget parti i riksdagen som aktivt driver EU-utträde. Vad är det? 25 år efter en folkomröstning där det med minsta möjliga marginal blev ett ja till detta. Va? Det är ganska kort tid och på att den debatten har blivit stängd. Du nämnde själv, Kalle, samkönade adoptioner. Det ligger inte så långt tillbaka i tiden som det för det första inte var tillåtet. Men strax efter att lagförändringen var genomförd så blev det en extremist ståndpunkt att vara för det som hade gällt bara något år tidigare. Vi kan gå tillbaka längre och titta på 70-talets lagstiftningar, till exempel med förbud mot aga och så. Visserligen fanns den här opinionen börjat röra på sig, men det var lite över en natt så var det helt omöjligt att förespråka det som igår hade varit tillåtet i lagen. Så att vi anpassar oss ganska snabbt till den nya rådande ordningen. Det kan vi tycka i sak är motiverat i många av de här fallen, men jag är inte alltid säker på att det är inte bra om det med det också hänger samman. Så här har vi alltid tyckt. För så är det inte. Vi har bakom oss en historia av mycket mer åsiktsmångfald än vad vi vill erkänna. Och det är inte, avslutningsvis då, många av de här som är rädda för att svenska värderingar ska vara hotade, att vi har konkurrerande värdegrunder, att vi inte vågar släppa greppet om åsiktskorridoren. Det bygger på en idé om att Sverige skulle ha varit mer åsiktsmässigt homogent än vi någonsin har varit. Vi har hanterat de här stora åsiktsskillnaderna, den här tribaliseringen, polariseringen tidigare. Det har varit en del av vår demokrati och den har fungerat väl, så vi behöver inte vara rädda för det framöver heller. Barnaga tycker jag var ett väldigt bra exempel just på åsiktskorridor, om man ska liksom hitta något kanske mera okontroversiellt om de frågor vi brukar diskutera idag. Tack Andreas. Caroline? Ja, alltså jag vill återkomma till att polarisering är någonting väldigt positivt i en demokrati. Att vi har olika åsikter, att vi tycker olika och vågar uttrycka det, det är någonting väldigt positivt. Men jag tror att vår rädsla för polarisering, precis som Andreas säger, att polarisering beskylls för både det ena och det andra, gör att vi kanske blir rädda för att tycka i det där stora spannet. Och då är vi verkligen på ett sluttande plan. Vi behöver utforska olika, både höger och vänster och gall och tann, och utforska olika åsikter och perspektiv, för det är positivt. Och om den här rädslan för polarisering skapar en åsiktskorridor där ingen vågar uttrycka sig om någonting och man blir anklagad för att öka på polariseringen, att det blir ett slags skällsord i debatten, då kommer vi att minska spannet av åsikter, minska individualiteten, och det är inte bra för en frisk, sund demokrati. Så där tror jag att det är absolut viktigt att vi inte är för rädda. Däremot ska vi vara otroligt försiktiga med ilskan runt det. Att människor blir så förbannade att de skriver i caps lock och anklagar varandra för saker och ting. Det är klart att det måste vi vara försiktiga med. Men jag tror att en lösning på det är att vi för fler samtal på fler arenor. Att vi vänjer oss vid att argumentera. Vi är ju ganska dåliga på det i skolan, att stå och hålla föredrag och säga vad vi har för åsikter. Vi har inte tränats i det. Och då är det lätt att ilskan tar över, för man har inte det verbala uttryckssättet som är nödvändigt för att kunna bemöta en annans åsikt. Och vågar man inte det, så stannar man där man är och tystnar. Så jag tror att mer debatter i skolan, mer debatter i public service, det kan vara public service uppdrag istället för att sända Melodifestivalen som är trams. Ja, tack Caroline. Jonna? Helt kort, jag tycker Caroline Dahlman har varit klokt inne på att det är bra med mer fokus på sakfrågor. Jag kan önska av debatten framöver att vi fokuserar mer på de samhällsproblem som vi ser och vilka lösningar ser vi. Och att jag tror att det är mer värdefullt att ställa sig den frågan än att slänga polarisering i huvudet på varandra. Så. Och SVT får gärna sända Melodifestivalen om de vill. Men också många samhällsnyttiga nyhetsprogram också. Tack Jonna, och tack alla tre. Andreas Johansson Heine från
Timbro bland annat, Caroline från Bulletin och Jonna från Arbetet. Tack för det här samtalet. Normalt sett så skulle ni ha fått någon liten present. Nu får ni bara en hälsning här på nätet. Men jag hoppas att ni kan uppmärksamma er på något sätt vid något annat tillfälle. Jag ska också passa på att göra reklam. Imorgon 9:00 har vi ytterligare ett demokratisamtal med Therese Svanström, ordförande i TCO. Rosalind Marbina som är ordförande i Landsorganisationen för Sveriges ungdomsorganisationer. Samt Olle Westberg, liberal debattör som tidigare suttit i riksdagen och varit chef för Svenska institutet och utrett vår demokrati. Morgondagens tema är folkrörelserna och demokratin. Vad fackföreningar och andra kan göra för att stärka och bibehålla den svenska demokratin. Dagens tema har varit polarisering och åsiktskorridor. Och det verkar som att våra tre gäster idag tycker att det här med polarisering inte alltid behöver vara så dåligt. Det kan till och med vara positivt så länge det handlar om att vi bara diskuterar sakfrågor och inte tycker illa om varandra. Så varmt tack för idag. Jag hoppas att det finns kommentarer i kommentarsfältet. Jag hoppas Andreas, Caroline och Jonna, om de vill, har möjlighet att gå in och svara på de frågor där de apostroferade. Men det gör de om och när de själva vill. Jag ska försöka svara på något. Tack så mycket till alla som har tittat.